Kan vi inte hoppa över till mitten och slå ihjäl han? Eller de han är väl bara en? Ska vi göra det? Ja, vi kör. Ja, säg tre. Ett, två, tre. Jaha, rätt ner i hans hål. Och vad var det där? Var det en gång i ett hål eller var det en tre gånger tre? Ja, en gång i en. Är det sant? Ja, men fy fan. Är det inte sant? Det är det sjukaste jag varit med om. Åh, fy fan.